Hej, jag heter Stefan Andersson. Det här är Sebastian Hankers. Det här är Magnus Moffa Törnqvist från Rävlanda. Vi ska göra en föreställning tillsammans här i vinter. Vi befinner oss utanför Kajsjö Lotta i Göteborg. Då är vi fler på scenen. Den här föreställningen heter Flygblad över Berlin och den handlar om Sverige under andra världskriget. Det är en massa spännande historik kring den där tidpunkten i svensk historia, även om inte vi deltog aktivt i kriget. Jag ska bjuda på en visa som vi brukar starta den här föreställningen med. Historiken är följande. Tyskland, de har gått in i Polen. Den svenska statsministern Per Albin Hansson, han går ut på svensk radio och berättar detta. Svenskarna, även om vi inte var med i första världskriget, så har vi det här i färskt minne. Det är med skräck det svenska folket lyssnar på det här radiotalet. Den här visan heter Skagerrak. Himlen är lika rätt som du. Änglarna de sover. Det som var dött är fött på nytt. Vakna kriget åter. Allt som vi lärt det har vi glömt bort. Nu blir människor till det månader. Jag säger kom, kom, kom. Jag är ditt land. Kom och håll mig i hand. Hela världen står i brand i natt. Från Berlin till Skagerrak. Och du sitter framför radion. Och det du hör det gör så ont. Så därför din gardin. Låt dörren flyga förbi. Det här är ditt land. Allt som var sagt, det var spel och pakt. Nu faller bomber över Polen. Allt som vi trodde på var svek och lugn. Hör Warszawa hur de gråter. Jag säger kom, kom, kom. Jag är ditt land. Kom och håll mig i hand. Hela världen står i brand i natt. Från Berlin till Skagerrak. Och du sitter framför radion. Och det du hör det gör så ont. Så därför din gardin. Och dörren flyga förbi. Det här är ditt land. Kom och håll mig i hand. Aj, aj. Hjärtligt välkomna till Kajsjö Lotta nu i vinter i januari här på Kajsjö Lotta i Göteborg. Vi hörs, hej!